Hallå allihopa och välkomna till Nördparadiset 3D. I helgen så har vi varit på en 3D-mässa som heter 3D Meetup Sweden. Och jag tänkte att vi skulle kika lite på vad det var vi hittade och vilka fantastiska människor och företag som det var vi träffade på den här mässan. Så jag tänker vi tar oss in här och kikar på det. Trevligt, jag är här med ett par vänner, jag hittade dig. Det är mycket nytt, mycket kul att se. Ni får ta en runda med Nörd för att se vad fan är här. Du har ju bokstavligt exploderat på TikTok. Vad var du gick från typ 1800 till 4800 i nuläget på en vecka? Nej, 2 veckor ungefär gick jag. Jag har ingen aning vad jag gjorde. Mindre videos, kortare videos. Och sen lägga upp regelbundet. Det är just det, hitta den där algoritmen och knäcka den på TikTok till exempel. Det är ju liksom som att vara en vinstlott egentligen. Alltså. Det är ju ren tur, det är ju absolut. Det handlar bara ren tur att du hamnar på YouTube. Ja. Gör man det så exploderar man jävligt fort. Gör man inte det, då sitter du fast med dina views. Sen är ju det viktigt att hela tiden lägga upp kontinuerligt. Se till att du lägger upp. Var live mycket. Du kör mycket live, du börjar explodera. Jag kör nästan ingen live, jag lägger upp kontinuerligt videos mellan 3 till 5 varje dag. Ja. Så det är det som är viktigt. Så allihopa, in och följ Pocket Rush på TikTok. Gör massa korta videos med alla möjliga sorters händiga pins till leksaker. Pins, leksaker, lite tips, lite tricks. Så ta tips. Tinkercad-människor helt enkelt. Precis, det är det enda. Bara Tinkercad.